Lik rett på henne. Det faen ikke, det bare to. Se at det bare skilt. Det bare går skilt. Hvordan det som bukta? Det kjøper jeg ikke noe sånn. Hvis jeg kan med, da skal jeg ringe. Hva gir faen er det her? Kommer våt og jævlig, så skulle vi jo sette opp. Telemark på kysten, sørlig isperiode med regnbyer. Det ene er opp noen bøffer en sofa, altså. På kysten, sørvestlig opp i frisk bris, med mørk enn vær, men flaks, øst, med skyet og enkelte regnbyer. Uttrykt for torden. Vestagder, nordvestlig bris, periode med slik, kuling på kysten, øst for oppsøy. Jeg sa ikke det var speil, først, jeg vet ikke hva faen det var. Den ena stöden och är August i lotta leken. Väldigt tysta med
hållning. Tyskland leder alltså med 2-0. Det är tyst på den orangea sidan eftersom Podolska kommer ner vid kortlinjen i straffområdet och ser ty nästan fram att tvinga. Spör att det var inte bär bara. Spör att det var inte bär bara. Spör att det var inte bär bara. Det här får man förvalta. Ja, du får inte vara superbar. Fick upp bandet han för. Det var jättesvårt. Tyskland ligger väntare på den sida hela tiden. Trycker vi rätt över nu. Och styr upp spelet. Nej. Fyra. Hur ska vi ha? Fyra. Jag vet inte. Fyra. Fyra. Från egen plan, halva kilometer ner på den nu han kör. Jag har träffat en fin. Alla. Sen kan han utöver grejen. Ja. Sen får det delat med Petrolius. Första höger, har han en match under det? Boom, boom. Boom, boom. Boom, boom. Så det ser ut som att det kan bli vridning på en kniv. Det ser ut som att det är på en. Ja, det är en unge PSV-backe. Han hade en hög hastighet in i den där situationen och det är det som gör att det ser otäckt ut. Det blir lite spännande när han här på nyhetsbiten. Det ska komma utifrån höger alltså. Det är domare Wittberg. Nu träffar han bollen och där inne är det flera spelare som ser den passera sig. Det var en holländsk panna på till slut och Holland får undan bollen. För Heiting Chalot ute till höger i sidlinjen faktiskt nöjd med straffområdet. Och alla springer med fart för att gå i kontring och Heiting Chalot håller bollen väldigt länge. Och när han väl passar den så får Sneijder springa bakåt i planen för att ta emot den. Snabbt spelar längs gräset från hans sida att hålla anfallare i vänster utepositionen. 20 minuter, andra halvlek 2-0 Tyskland. Arjen Robben lyfter in bollen i mitten till ingen. Med min andra mål på den där. Då kommer bollen till Sneijder och han spelar bollen in mot straffbollskanten till Van Persie faller.